Och då är det dags för Gap Waves och VD Jonas Enger. Välkommen. Tack så mycket och tack till Redeye som arrangerar de här eventsen. Jag ska ge er en liten uppdatering på Gap Waves idag. Jag heter alltså Jonas Enger. Jag har varit VD på Gap Waves sedan slutet av augusti. Men varit engagerad i bolaget i lite drygt 4 år nu. Och jag tänker faktiskt börja med vår Q3-rapport. Och vi har ett väldigt starkt år och särskilt Q3 var ett mycket starkt kvartal och faktiskt det första kvartalet med ordentlig lönsamhet. Och ni kan också se hur kvartalen utvecklas över åren här och hur vår rullande 12-månadersbas ser ut. Självklart i Q3 så ingick ett stort avtal med Bosch, vilket naturligtvis tryckte intäkterna uppåt. Men vi har ju gjort den sortens avtal tidigare med andra bolag. Till exempel Hella och även innan dess med Veoneer 2019. Där vi är aktiva, det är inom olika segment. Just nu så är det mest intresse och mest momentum inom området som vi kallar ADAS, Advanced Driver Assistance Systems. Det är de här hjälpsystemen i bilarna, flera av er har dem säkert, som hjälper till när man ska byta fil eller att hålla avstånd till bilar framför när man sätter på farthållaren. Eller som hjälper till att bromsa fordonet ifall det dyker upp ett hinder framför vägen. Snabbare än vad man själv kan göra. Självklart, AD är autonoma fordon av olika slag, behöver inte vara bilar, men vi arbetar med en del projekt som syftar till som sagt autonoma eller självkörande fordon. Och vi har också kunder inom traffic management. Det innebär att man har en radarsensor som till exempel sitter i en trafikkorsning eller i en fartkamera eller som detekterar närvaro så att en stad kan reglera till exempel trafikflöden. Eller att man drar ner belysningen för att minska energiförbrukningen om det inte finns några människor i området. De av er som har följt Gap Waves under åren vet ju att vi hade ganska stort fokus på telekomområdet. Och det är ju fortfarande ett område som är av stort intresse för Gap Waves. Dock så är ju inte marknaden där nu på grund av att inom mobiltelefoni och 5G så nyttjar man inte de frekvensområden där Gap Waves antennteknik kommer till sin rätt. Och nu har det blivit fel i rubriken där. Det här handlar om, den här grafen visar marknadstillväxten i bilradarsegmentet. Och där pratar vi om en väldigt stor tillväxt de kommande åren. Ungefär 27% fram till 2027. Det säljs idag runt 50 miljoner radarsensorer till fordonsindustrin. Och det där ökar då med ungefär, eller i genomsnitt 27% per år. Och jag ska också prata lite om varför den här, vad det är som driver den här marknaden. Men för Gap Waves räkning så har vi också andra drivkrafter än bara den kommersiella tillväxten. Det finns också regulatoriska drivkrafter och legala drivkrafter. Till exempel så har det skett ett frekvensbyte inom fordonsradar. Det är numera stipulerat att man fordonsradar ska jobba i 77 GHz-bandet. Och när det gäller säkerhetsrating eller säkerhetsklassning på bilar så kan man idag som biltillverkare inte få den högsta ratingen om man inte har vissa av de här hjälpsystemen som då använder sig av radar. Och till exempel på det legala perspektivet så för att få sälja bilar nu i EU så krävs att det finns de här automatiska nödbromssystemen. Eller AEB då. Och Gap Waves antennteknik kan leverera den här prestandan som behövs i de här radarsensorerna. Vi har en unik antennteknik som kommer från Chalmers och som vi har patenterat. Vi har ganska stor mängd patent kring den tekniken. Och det möjliggör för leverantörerna till fordonsindustrin att tillverka antennerna i stora volymer med billigare material och på billigare sätt än traditionella antenner. Utöver den prestanda förbättring som man får genom att använda Gap Waves vågledarantenner. Men det viktiga i den här bilden är att det finns både legala, kommersiella och tekniska drivkrafter. Om man då tittar på bilarna så har ni säkert hört
olika begrepp inom självkörning, och man har inom industrin använt sig av en klassning från 1 till 5, där 5 är helt självkörande fordon och där 0 då naturligtvis har bara mest basala systemen, till exempel nödbromsning. Idag så är marknaden någonstans vid nivå 3 eller nivå 2, level 2. Och det betyder att bilen hjälper till, man kan släppa rapten väldigt kort. Bilen hjälper till och varnar och kan hjälpa till att styra också om man ska byta filer till exempel. Vi är på väg in mot nivå 3. Och där får man alltså släppa uppmärksamheten, släppa ratten, och man kan låta bilen köra själv under vissa omständigheter. Sådana omständigheter kan vara att man ligger på motorväg men att det är tät trafik och långsam trafik. Och det finns en bil i Tyskland som har den här funktionaliteten, och i Tyskland har man tillåtit det. Under 60 km i timmen, om det är kötrafik, så kan man ta fram sin telefon eller sin läsplatta och göra mejl etc. Man behöver inte ha någon uppmärksamhet då. Det är under de betingelserna. Och den övre raden här med de gröna boxarna visar antalet radarsensorer som man bedömer man behöver för att åstadkomma det här, tillsammans med andra sensorer. Man använder också kamera, ultraljudsensorer och lidar. Men ju högre nivå av självkörande grad man behöver, desto fler sensorer behöver man. Och jag vill också förmedla, eller vara tydlig med det, att det är inte bara en sensorteknik som kommer behövas. Kamera har sina fördelar, men den är till exempel väderkänslig. Radar är inte väderkänslig och har inte ännu samma upplösning som kamera. Så man använder olika sensortekniker för att ha redundans i systemet. Det ska kunna fungera under alla tänkbara förhållanden. Och det här är en viktig drivkraft och en viktig bild när det gäller gapwaves och bilradar. För att mängden radarenheter i varje fordon ökar ganska dramatiskt ju högre nivå av självkörande grad man vill ha. Och i dagsläget tillverkas det någonstans runt 80-90 miljoner bilar årligen i världen. Och det är också en marknad som även den kommer att växa. Men för oss så är det väldigt stark efterfrågan och stark marknadstillväxt inom det här segmentet. Jag har tidigare pratat om att Gapwaves vill vara en leverantör av antenner eller en producent. När vi pratar den här kedjan eller att vara leverantör, så innebär det att vi tar en större kontroll av kedjan. Vi levererar inte bara en antenn till en annan fabrik som sätter ihop det här och säljer det till bilindustrin. Vi vill vara den som ombesörjer leveransen och upphandlar det här med kunden, istället för att någon annan gör det. Tidigare har vi gjort licensavtal. Då har vi ingått licensavtal med till exempel Hella eller Veoneer, och sen har de anlitat en fabrik för att producera de här antennerna. Vi vill istället att de ska anlita oss och vi sen antingen producerar själva eller låter någon annan hjälpa oss med den produktionen. Och vi räknar med att att röra oss i det här området. Och det ger oss också skalbarhet, men vi vill vara den som äger kundrelationen och ombesörja den här leveransen. Vi behöver inte tillverka varenda antenn, särskilt om det blir väldigt stora volymer, så vill vi kunna använda externa partners såväl som vår interna produktion. Det här är ju ett... ska vi se om den startar. Det här är ett exempel på produktions- och testutrustning som Gapwaves har tagit fram och som vi också säljer till våra externa partners. Detta är en testrobot. Och det vi har en viss produktion i våra lokaler idag. Vi har tillverkat ungefär lite drygt 25 000 antenner med hjälp av automatiserad utrustning. Och när vi jobbar med externa partners så köper de den här sortens utrustning av oss. Så vi har också haft ett antal order som har kommit in kring detta. Jag vill också, för jag får ofta frågor, hur ser vår affär ut? Och det här är ett sätt att försöka förklara den här. Tier 1, det är underleverantören. Det är alltså de som levererar radarsystemen till biltillverkarna. Vi levererar en väldigt viktig komponent, antennen. Utan en antenn kan inte radarn fungera. Vi levererar den till underleverantören. Men det här är en väldigt lång process.
Och det börjar med att underleverantören vill ta fram en ny radar som har viss prestanda. Då brukar vi göra ett utvecklingsprojekt tillsammans där vi visar att vår antennteknik kan leverera den här prestandan i radarn. Och när vi har gjort det så brukar det bli frågan om att ta fram den faktiska produktdesignen i den här antennen. Det är då vi ingår de här utvecklingsavtalen som vi har kommunicerat till exempel med Bosch. Och sedan tar det ungefär 3 till 4 år innan de här produkterna är framme och börjar sättas i bilar. På grund av att biltillverkaren har en framförhållning i sin livscykel kring bilmodeller. Och sedan så levererar vi antenner till underleverantören som levererar komplett radar till biltillverkaren. Och som ni vet, bilmodeller finns ju på marknaden kanske 5 till 7 eller 8 eller 10 år. Tesla har, tror jag, är uppe i 12 år nu på sin modell S till exempel. Och det sker ju naturligtvis uppdateringar. Men det betyder att vi har en väldigt lång framtid framför oss med mycket volymer och mycket försäljning under den här cykeln. Och sedan börjar de med en ny generation radar och en ny bilmodell som ska utrustas med de här radarsystemen. Förmodligen fler radarenheter då. Och det är ju också så att har man väl kommit in i en sån här modellcykel eller livscykel så är det inte sannolikt att man kommer byta radarsystem. Man kommer inte plocka in bilarna från vägarna och byta radarenheter i dem. Så att det är en väldigt attraktiv business för oss. För den är väldigt långsiktig. Och därför är det viktigt att belysa det här. När vi ingår de här avtalen så är det långa cykler. Vi kommer inte ha intäkter följande halvår från stora leveranser. Däremot så har vi intäkter under utvecklingsfasen naturligtvis. Och även att man tecknar licensavtal med oss då. Jag kommer nöja mig där. Jag vet att det finns en del frågor också. Så att, ja, tack så mycket. Tack så mycket för det. Har vi några publikfrågor? Det har vi. Och hur stor marknadsandel har ni? I antenner? Ja. Ja, eftersom det är skifte på... Hur är det med ljudet? Försvann det? Jag hörs. Okej. Ja. Vi vet inte exakt hur stor marknadsandel. Det är ett skifte från traditionella antenner i låga frekvenser upp till det nya. Vi känner till att det finns en konkurrent i Schweiz, men egentligen inga andra konkurrenter. Så det kan man ju tolka som att vi har ganska stor marknadsandel nu då. Men det är ett attraktivt område, så att det kommer ju att bli fler konkurrenter. Och därför är vi också väldigt fokuserade på att fortsätta utveckla och komma med ny teknik. Som för framtiden då helt enkelt. Andra sätt att tillverka, andra material som antennerna kan göra sig, förenkla produktionen ytterligare. Men just nu så finns det egentligen bara en konkurrent som vi känner till. Vi har ytterligare publikfrågor här. Ja. Jo, jag har en fråga angående vad som har hänt nu på sista tiden. Det är att Tesla har då konstaterat att kameror räcker inte som informationskälla för att styra bilen autonomt, utan att gå tillbaka till radarenheter då. Har du någon kommentar om det? Ja, det är väldigt goda nyheter, tycker jag. Jag själv är Tesla, så jag vet vad det innebär. Jag kör själv Tesla, så jag vet vad det innebär med begränsningar med kameran. Så det är ett bra system, men det räcker ju inte under alla förhållanden. Så att det är en bra signal till marknaden. Och det är absolut, det finns absolut på vår radarskärm, om jag får säga det så. Men det kommer vara marknad för er där, och ni kan leverera till Tesla eventuellt då? Absolut. Ja. Samma med Toyota, de gick ju också in för att bara köra med kameror, men det dröjer väl inte länge innan de också inser att det går inte. Och då har ni en ny kund där, den kan ni skicka en mail till och säga att vi fixar det. Ja, det är absolut ambition. Vi har fokuserat väldigt mycket på USA och Europa, men Asien är näst på tur. Tror vi hade publikfråga till här, va? Ja. Ni hade tidigare ett samarbete med ett bolag som gjorde antenner i plast med metallbeläggning. Jobbar ni fortfarande ihop med det bolaget? Absolut.
Det är en av vår produktionspartner, så att, det gör vi definitivt. Var det det som stod under molded när det var leverantören? Ja. Okej, okay. Bra, tack. Vi hade ytterligare en publikfråga där, va? Just det. Ja, höjer lite på samma tema som den här frågan om kameror då. Nu är inte jag någon tekniker så jag förstår kanske inte allt runt det, men jag har läst så pass mycket som att många biltillverkare går över till LIDAR för att mäta avstånd. Så min fråga är det en konkurrent, ett alternativ till eran teknologi eller är det ett komplement skulle du säga? Nej, det är ett komplement. Dels är LIDAR:n, ni kanske sett Volvo EX90 och då den här stora apparaten som sitter uppe i vindrutan, det är en LIDAR. Och den kan man, de är för stora och för dyra för att sätta en 5 eller 7 stycken sådana i en bil. Och de får inte plats överallt heller. Så att, och dessutom så har de också vissa begränsningar vad gäller väderförhållanden och så naturligtvis. Även om de är bättre än kameror. Men de är också väldigt dyrbara och genererar väldigt mycket data. Det ställer stora krav på datorkraft, vilket i och för sig inte är någon begränsning eller uppfattas inte som en begränsning. Men som jag visar på den här bilden så kommer man behöva alla tekniker för att komplettera varandra för att kunna garantera funktionen under alla förhållanden eller de flesta förhållanden. Så någon gång i framtiden när vi når nivå 5 kanske på självkörande bilar, då ser du framför dig att det kommer vara en kombination av radar, lidar och kameror då? Eller? Ja, och ultraljudssensorer för riktigt korta avstånd. Då. Så okay. Att man kommer ha en stor mängd sensorer i bilarna för att få det att fungera. Då. Ja, tack. Vi har ytterligare en publikfråga här framme. Du har nämnt ett antal sensorer, men du har inte nämnt infrared. Används det? Och är det ett komplement eller en konkurrent till Gapway? Jag vet inte hur bilen ser, men jag har erfarenhet från tidigare bolag. Och det är komplicerat att jobba med infraröda sensorer. De är känsliga för störning och interferens med andra. Alltså, det används ju ofta för närvarodetektion i ett rum till exempel. Men jag tror att det är svårt att göra det i fordon. Men de kan ha fördelar när det gäller vädersituationer? Ja, jag spekulerar. Om man tittar på plussidan. Om jag får spekulera här, men om de ska detektera värmekällor och så vet jag inte riktigt hur de gör det på avstånd. Och dessutom så om man passerar en bil med en varm motor eller liksom varmt avgasrör eller så länge det finns sådana så kanske det blir problem. Alltså, men jag är inte särskilt insatt i infraröd teknik i okay. Fordon, men jag har inte sett något material om det heller, så jag antar att fordonsindustrin har säkert gjort sin hemläxa där. Kanske. Ja. Det var en svensk uppfinning från början utav AGA. Mm. Tack. Ja. Fler publikfrågor? Nej, då går vi vidare till frågor som har kommit in här från webben. Och har Gapwaves ändrat sin kommunikationsstrategi vad gäller PM vid orders? Var går gränsen mellan PM och ongoing business? Ja, jag tror att frågeställaren syftar på ett av våra senaste PM. Men där har det funnits frågor kring hur det går med de här projekten då, med techbolag eller autotechbolag som gällde här. Och då kände vi att det fanns ett nyhetsvärde kommunicerat att arbetet fortgår. Även om åren i sig var mindre då. Så att egentligen så är det ingenting som har ändrats i. Men vi försöker vara lyhörda för aktieägare och era investerare naturligtvis och kommunicera sånt som vi anser är relevant. Och det där är en fråga jag har fått under hösten här ganska ofta. Okej, okay. Men något exakt svar på var gränsen går, det vill du inte ge oss, gissar jag då? Nej, vi får göra en bedömning utifrån varje nyhet så att säga. Men det är klart att vi växer så hade det varit under andra omständigheter så kanske vi inte hade kommunicerat kring det här. Men det här gäller ett segment som vi har fått mycket frågor på dem och dessutom ett framtidssegment för oss. Okej. Ett kortare svar behöver jag här på ytterligare en fråga från webben då. Hur skyddar Gapwave sin patentportfölj och hur ser man att patentfamiljen utvecklas framöver? Växer den varje år? Ja, den växer varje år och vi är väldigt aktiva vad gäller att hålla omvärldsbevakning vad gäller våra patent och också är vi väldigt aktiva med att ta nya patent. Framförallt inte bara när det gäller grundteknik men även när det gäller att producera de här antennerna också. Okej, tack så mycket Jonas.
Tack.